Här ska vi kort titta på hur du kan använda dig av PQ-formen för att ta fram symmetrilinje och vertex y-koordinat. I PQ-formen så har vi ju x i kvadrat plus px plus q är lika med 0. Den hittar du på din första sida i formelbladet. Och där kan vi också se att x är lika med minus p halva plus minus roten ur p halva i kvadrat minus q. Symmetrilinjen, den kommer att få ekvationen x är lika med minus p halva, och jag kommer att visa varför en liten stund. Symmetrilinjens x-värde ger oss då vertex x-koordinat. Diskriminanten, det är det som den här delen kallas för som är under rottecknet. Den ger oss vertex y-värde. Men för att få y-värdet så måste jag också byta tecken på det. Så jag skriver upp diskriminanten, sätter inom parentes med ett minustecken framför. Så det värde som jag får på diskriminanten sätter jag ett minusvärde framför. Här har vi ett exempel. Jag har x i kvadrat plus 6x plus 8. Det innebär att vår sexa här är p-värdet. Q-värdet är 8. Symmetrilinjen blir ju då alltså minus p halva minus 6 delat med 2. Så där har vi ekvationen x är lika med minus 3. Och diskriminantens värde blir 6 som är p-värdet delat med 2. Så det är kvadrat, så där har vi 9 minus 8. Så vi har minus 9 minus 8, vilket innebär att vi får att y-värdet är minus 1. Och tittar vi då på våran funktion så ser vi här att vertex har koordinaterna minus 3 minus 6. Och nu till varför jag vet att det är minus p halva. Vi har ju att x1 är minus p halva plus roten ur tecknet. Så här är vi på mitten av våran funktion, det vill säga där symmetrilinjen är. Lägger vi till roten ur trycket så går vi ett steg åt det hållet. Och drar vi från roten ur trycket så går vi åt det hållet. Och det innebär ju att minus p halva är ju det värdet som hamnar i mitten. Så symmetrilinjens ekvation är x lika med minus 3. Och vertex koordinater är 3 och så minus 1.